Som ni vet så heter jag Nelly Patel och jag går i N12 och är elevrådets ordförande här på skolan. Ett av världens främsta fotbollslag, FC Barcelona, har som slogan på spanska Més que un club. Och på svenska betyder det mer än en klubb. Det är fina tankar till vår skola, SSHL. För vi är mer än bara en skola. Vi har en fascinerande historia. Vi har en fantastisk nutid och en mycket lovande framtid. Jag är jätteglad över att få stå här idag som elevrådets ordförande och representera demokratin som är så viktig för vår skola. Liksom att vi alla ska arbeta mot kränkning och diskriminering, för vi alla förtjänar trygghet här på SSHL. Gemenskap spelar också en stor roll här på skolan. Därför står vi bland annat här idag i likadana kläder, i vår uniform. Idag har alla fått en nål. Och nålen är en symbol för att vi är en del av denna gemenskap. Och att vi är stolta över varandra. Och vi bryr oss om varandra så att alla kan få sitt bästa år hittills. Eller hur, Kent? Som ny på vår skola är vardagen fylld med nya saker och ting. Idag har nya elever mottagit nålar. En nål som till synes inte verkar särskilt märkvärdig. Men den symboliserar att vi alla är stolta av att vara här. Stolta över våra kamrater och stolta över SSHR. Du som har börjat högstadiet har fått en bronsfärgad nål. Det är nu allvaret börjar och kraven blir allt högre. Men samtidigt är det så att skolan blir roligare ju äldre man blir. För dig som mottagit den silverfärgade nålen betyder att du klarade av 9 år av obligatorisk skola. Och visst måste du ha tyckt om det nu när du frivilligt valt att fortsätta ytterligare 3 år till. Men en sak är viktig att komma ihåg. Ta vara på den här tiden och ta vara på dina kamrater. För de kontakter du skapar här på SSHL kommer att finnas med dig hela livet. Slutligen vill jag säga att jag är jätteglad återigen för att representera er alla elever. För jag vet att vi alla är stolta över att få bära nålen. För vi är stolta över vårt SSHL. För vi är mer än bara en skola. Tack.